Hej och välkomna till Fotbollsskånes julkalender. Idag den 17 december är vi i Lund och träffar Stefan Jansson, tränare i Lunds BK. Ja du Stefan, hur är det idag den här 17 december? Ja, det är väl som med alla andra tider där man liksom står i väntan och kvalet vilka spelare man ska ha och vilka som ska bli kvar. Och det är ett ständigt jobb med det där. Mm. Mycket scouting, det har varit scouting under säsongen förstår jag, men mycket så här arbete runt omkring som inte har med själva fotbollsplanen att göra, men bitarna som ska fallas på plats när man ska snickra ihop ett lag. Mm. Hur mycket sådant arbete är det just nu? Ja, det är jättemycket. Det är där, det är nu de går in i den fasen att alla får jobba med det. Mm. Och jag jobbar också med det. Tillsammans med Bosse Kronqvist och vi jobbar stenhårt. Men just nu är det ju tacksamt eftersom man gick upp en division. Då är vi väldigt intressanta. Ja. Så att det är ju mer att vi får säga nej just nu till många spelare. Och framförallt vill vi inventera vår egen grupp. För jag tror att vår egen grupp har mycket mer att ge. Och då tänker du alltså utvecklas och hela den biten? Ja, det tror jag. Det tycker jag man såg på den hösten vi gjorde. Och några matcher som har stuckit ut mer än andra. Jag tror att det är många som både vill och jag tror har bättre kapacitet. Mm. Eller mer kapacitet kan man säga. Vill du namnge någon eller du känner att det kan vara hela... Nej, men det är så många. Jag tror att det är många som fortsätter utvecklas. Och ha mer i sig. Jag förstår. Mm. Och så är det lite ledighet samtidigt. Jag förstår att du jobbar och har det, men det blir ändå lite mindre nu när det är lite lågsäsong. Mm. Så. Mm. Hur får du dagarna att rulla när du inte jobbar? Ja, när man inte jobbar. Ja, det blir ju mer, vad ska man säga, man är lite mer hemma bara. Ja. Och det är ju tacksamt för alla. Men ändå är det ju liksom att man, den här fotbollen snurrar hela tiden i huvudet på något sätt. Och när man pratar om spelare, man pratar med olika klubbar, man pratar med folk ringer och det är alltid en ständig, vad ska man säga, fotbollstankar går hela tiden. Är det så att du redan nu börjar snugga när du går hemma och städar och tänker du shit, nästa säsong, hur ska vi spela då och sådär? Nej, inte så i detalj. Men jag menar att det kommer ju liksom nu när man kliver upp i division 1 så är det ju mycket mer, alltså det är roligare, nu ska jag inte säga att det är roligt att spela match, men motståndet man möter är tuffare, det kan vara lite mer publik, det är lite mer av allting. Mm. Och det är framförallt roligt för spelarna att kliva upp här, nu var ju Lunds BK för några år sedan. Just det. Men att vara här igen där det är liksom lite till elit fotboll. Så att, Ni har ju väldigt värdiga supporters, eller hur? Mm. De står bakom er, det hejas och sådär. Ja. Hur har man märkt av det i Lund, att ni har gått upp till division 1? Det tror jag att de supportrar vi har känt av det, och framförallt här på hösten när vi vann så många matcher, att det kom bara mer och mer. Va? Så att, jag hoppas väl nu när vi ska starta igen i april att de finns på plats. Det tror jag. Ni stöpte en väldigt god ryggrad så att säga med 11 av 12 matcher som ni vann här på hösten. Mm. Och det är ju väldigt starkt för att sen gå in i en högre serie som division 1 tänker jag, som är så pass stark. Mm. Hur känns det att ha den hösten bakom sig för att nu kliva upp? Ja, det är väl därför jag säger att vi har så mycket mer att ge. Mm. Och vissa matcher har vi varit riktigt, riktigt, riktigt bra. Sen har vi haft några dalar vissa matcher, men vi har ändå vunnit och det är en styrka. Och det där, när vi pratar 2018 så är det är ju där man har grunden som du säger. Att vi behöver inte in med 20 nya spelare utan vi, jag vill se de här utvecklas mer. Och man ska vara väldigt rädd om såna här, alltså gruppdynamiken, att det är de som ger mest poäng egentligen. Sen finns det enstaka spelare som gör mycket, mycket till laget, men man ska vara rädd om det där som grupp, att man har vunnit någonting tillsammans och man har och det klappar liksom, hjärtat klappar för krubban. Tänk på Christian och Victor spelare som har gjort lite mål och så under året. Vad har du att säga om dem? Tänker jag på. Till exempel Victor då, som har gått igenom Malmö FF och Syrianska och nu hit här. Ja, ja.
Jo, men det är ju intressant. Och Christian också som gjorde mycket mål och kom från Ludde till exempel. Men också en spelare som har varit i LBK på ungdomssidan och varit i Ludde några år, gjort mycket mål. Och tyckte vi kunde varit intressant att ta tillbaka. Och det följer väldigt väl ut. Och han, även om han har haft problem med en tå nästan hela säsongen, så har han gjort sina mål. Det är strångt. Ja. Har han spelat med sprutor eller har det varit så att han har... Nej, han har ju opererat tå nu utan strax efter säsongen. Och så att han, det var någon broskbildning tror jag som var tvungen att tas bort. Så att det vart skav där hela tiden. Jag är med. Om vi nu blickar framåt, nu har det varit mycket bakåt, men kanske som tränare alltid är roligare att blicka framåt. Mm. Är det så? Eller vad känner du själv? Eller blir det ändå ett kval här som gick på? Jo, absolut. Man tittar ju ändå hela tiden något år fram och man försöker tänka att kan vi vara där, kan vi vara där. Och sen är det ju, sen har vi ju 2019 så har vi ju 100-årsjubileum. Ja, just det. Så det är ju... kan man drömma lite att vi kan vara där eller där och ja, det är ju... Det är Vågar man drömma för mycket känner jag nu när man nyss gått upp och så, eller hur ser Nej, det ut i klubban? Nej, vi i LBK, liksom, om man går några år tillbaka så var det ju nästan konkurs va? Mm. Så att vi har vår budget, vi kan inte liksom spräcka den på något sätt utan vi är intressanta som lag. Men vi har inte den resursen att vi kan gå ut och köpa spelare till höger och vänster, det är vi inte. Utan vi är intressanta, vi har bra faciliteter, vi har bra träningar, alla driver på och så vidare. Så att det är väl det att man kan komma hit och utvecklas vidare. Mm. Det är det som är spännande. Nu fick ni ju FC Trollhättan här i kvalet, tänker jag. Nu har ni fått känna på lite motstånd från just Division 1. Vad kände du av just Trollhättan? För visst som gick nu ner till tvåan. Vad kan du säga om motståndet i sig? Nej, men det var ett starkt motstånd. Jag såg deras första match mot Eskilsminne och den skulle de ha vunnit ganska klart. Det hade Eskilsminne tur och fick kryss. Mm. Sen när de kom hit så tyckte jag inte de kom upp i den standarden just den matchen. Men det är ju så där i kval. Det är tufft va? Just det. Alltså varenda match i sig. Och man vet inte hur förberedelserna har varit. Om de har haft någon sjukdom eller skada eller träningarna har varit. Precis så där efter den där matchen då, som de hade första som de kände att de skulle ha vunnit. Mm. Mm. Och då kanske blev lite panik och lite, det stängdes lite grann i många spelare här ute tycker jag. Sen på slutet var vi illa ute men vi redde ut det. Men jag tycker att de hade så pass bra lag. Men jag tycker den stora matchen som vi gjorde mot högre motstånd, det var i Norrby i Svenska Cupen, alltså Superettan. Och där höll vi bra stången i 70 minuter innan de gör 1-0. Och då har vi haft några lägen innan. Det är inte så att vi för spelet, men vi gör mycket rätt där i den matchen. Så att hade vi fått första målet, ja, då tror jag vi hade liksom kunnat knipa i dem. Jag förstår. Tittar vi på andra lag som höger upp i tabellen, tänker jag, som Mjällby nu till exempel. Mm. Har du tittat lite på de lagen den här säsongen? Inte dugg. Vi kommer faktiskt möta Mjällby i träningsmatch. Mm. Och vi kommer möta Eskilsminne, vi kommer möta Torn. Så vi kommer ha en bra mix där, tycker vi. Både att få möta då Mjällby som satsar uppåt förstås. Och sen har vi några nykomlingar. Och sen, så att, vi tycker, och sen har vi Landskrona Boys också som gick upp i Superettan. Så vi har en bra mix av matcherna, vart vi ungefär känner vart man står. Det kan vara rätt sunt med ett möte mot Landskrona Boys och Mjällby och sådär innan man kliver på de riktiga matcherna. Ja. Eller så resonerar att man vill ha lite tuffare. Men man behöver liksom, kanske ibland behöver man någon käftsmäll också för att vakna till. Man kan ha haft några bra matcher och sen möter man ett sånt där riktigt kanongäng. Så då får man lite bevis på vart man är. Kan man hålla jämna steg vissa matcher eller vinna någon. Och varje match är unik, men jag tror att när vi sätter oss och tittar lite, jag har väl lite kick-off och vi tittar på strax innan seriestart, så jag tror vi kommer känna samma känsla som vi hade i år. Vi kan vinna varje match och den är viktig. Ni hade ju den strategin att ni kan vinna varje match, men ni ville inte sätta någon riktig målsättning för att gå upp utan topp 3. Ja.
Hur tänker man, kanske inte topp 3 i division 1, men hur tänker man redan nu för division 1? Ja, jag tror att vi tänker likadant. Mm. Inte kanske då att vi ska vara, ska, eller vi försöker, som jag sa, vinna varje match. Och får vi, det kommer vi känna. Mm. Jag kände det redan nu lite grann, att det mantrat har vi liksom fått in här i LBK. Vi är svårslagna, ja, då. Så är det. Ja, det känns väldigt förnuftigt att, som du säger, vinna varje match. Då tar man en match i taget och så känner man, men det här har vi vunnit, nu kan vi vinna nästa. Mm. Och så rullar det på så. Ja. Är det så den andan har satt i de här väggarna? Ja, tycker jag. Eller väggarna, jag brukar säga, det sitter i personerna på något sätt. Personer. Ja, det är de som har börjat skapa det här. Att det är jobbigt att möta oss. Mm. Det är inte tufft och det ska vara jobbigt att slå oss framför allt. Och det tror jag grabbarna har fått in i gruppen riktigt. När vi pratar grupp, hur arbetar Lunds BK just med individerna? Vilken grupp är man? Har man någon speciell typ av spelare där alla är likadana? Eller hur ser man på det? Nej, alltså det finns väl, ja, som vanligt, tre olika fack plus målvakt, alltså försvarare. Mm-hmm. Men jag är inte så låst i träningen att vi bara tränar på att jag är bara försvarare, utan jag försöker liksom låta spelarna utvecklas också i lite nya positioner på träningen. Sen kan man ha en dialog med spelaren vart han trivs bäst. Men jag tror att ibland är det så spelare får prova på andra positioner och sen känner de, oh, det här var, ja, var spännande, ja, jag tycker det ser bra ut, det gick bra det här. Kan du tänka dig det här också? Bara för att man sätter en idé i skallen, va? Både också för lagets skull. Om man har någon borta, man har någon skada, avstängning, ja, då har den provat där redan. Det känns ju skönt då att kunna liksom känna att, ja, men den här personen kanske är trygg där också på den positionen. Ja. Jobbar man även liksom just personlighetsmässigt med spelarna? Att man vill ha en typ av personlighet på sina spelare, eller hur ser man där just i personlighet? Ja, det tror jag mer kommer, va? Hur liksom gruppen tränar. Och du vet, vi träffas. Men ni formar inte och ni försöker inte leta efter viss typ av människor. Nej, det ska jag inte säga. Utan den formningen gör vi nog tillsammans här under tiden. Varje dag vi träffas, varje dag vi tränar där ute. Så det är liksom 4 pass i veckan och många timmar som man behöver. Både struktur och ordning och reda, och så att alla vet vad alla ska göra och alla mår bra. Hur är dynamiken i ett omklädningsrum hos er? Det känns som att det är väldigt bra go. Ja, det tycker jag. Det tycker jag känner, att de äldre hjälper de yngre. Och det är ju också någonting som klubben har jobbat med riktigt med ungdomssidan nu de här sista åren. Vi har ju växt oerhört där och vi ska plocka upp egna spelare, det är bara så. Sen vilken serietillhörighet man har om man jobbar så, det får liksom komma kanske ibland sekundärt. Mm. Men framförallt liksom de här åren tillbaka man tänker. Men nu har vi fått upp, jag tror vi hade 14 av 19 spelare från egna led. Och då kan det vara en sån som Christian som kommer tillbaka och någon annan som kommer tillbaka. Men det är LBK från grunden. Hur ser det ut just nu i de lägre åldrarna? Liksom? Ja, vi har ju, vad ska man säga, våra U16, liksom U17 nu i år, de gick ju upp till SM-final i den här nya nationella U16-serien och fick stryk där mot Djursholm. Och där kommer det spelare redan. Och vi har redan flyttat upp några från U17 upp till U19. Och där kommer det spelare och vi är stora kullar bakom det. Så det gäller att ge dem bra träning och bra utbildning. Så då kommer vi förse oss själva med spelare. Känns bra, förstår jag. Ja, det känns. Det kanske man som klubben ska vara stoltast över. Och alla tränare som lägger ner den tiden de gör där ute. Det är ju att se sin adept liksom komma upp i A-laget och göra det bra där. Det är ju... Ja, det har jag haft förmån också, haft juniorlag och sådär, som några klivit långt i karriären. Så det är jätteroligt att se. Till sist, vad önskar du dig nu inför 2018? Ja, det är svårt. Nej, en fast plats i division 1 och gör det på ett jättebra sätt. Att vi kan liksom
ja, kliva in där i division 1 på ett moget och på ett bra sätt. Och det känner jag att vi är där med den här gruppen.